Nyheterna och Nyhetsmorgon kommer efter jul att få en alldeles sprillans ny studio. Men under den tid som man bygger upp den så kommer vi att få sitta på ett väldigt speciellt ställe. Och så här såg vi ut i morse när stället levererades. Ja, eller rättare sagt själva apparaten som ska fixa upp prylarna på taket på TV4-huset där vi ska sitta och bygga upp en studio. Och det var Aram Rubinstein som landade med helikoptern. Tjena! God morgon! Det här är en av de smalaste helikopterlandningsplatser som du någonsin har landat på, va? Ja, trångt är det helt klart, men det är inga problem. Man har så mycket hjälp från backen så det löser sig. Men du, jag såg en gång en helikopterförare som hade, en amerikan som hade varit i Vietnamkrig. Han kunde skala barken av en tall. Sån precision hade han på sitt rotorblad. Eller ljuger jag? Jag har själv inte sett det, men det är nog otroligt kanske. Ja. Jag ljuger. Vad har du för precision då? Ja, det ska sitta exakt. Du kommer inte att snurra in här i TV4-huset? Det återstår att se, men jag hoppas verkligen. Du ska ju transportera upp en massa byggnadsmaterial, eller ett helt litet hus faktiskt som är färdigmonterat där uppe på taket. Precis. Vad finns det för utmaningar med det? Ja, det är ju precisionen när man dockar det på plats, men jag får hjälp där uppe så det ska lösa sig. Du är oroväckande cool, eller är du bara kaxig? Nej, både och. Hur mycket vikt kan man ta med en helikopter? Den här orkar 1160 kilo. Men idag är det inte tyngre än 500-600 kilo som max. Så att vi ska inte ens behöva tanka. Men då får du åka flera gånger? Ja, precis. Men det är för att sektionerna ska byggas i... Okay. Vilket är det konstigaste uppdrag du någonsin har haft med din helikopter? Ja, det är nog ett frieri i helikoptern som blev negativt resultat. Och ni var högt uppe då, eller? Ja, vi var faktiskt ute i skärgården. Men det var en rätt trist tillbakafärd till Stockholm. Vad sorgligt. Så nej. Ja, det var tråkigt. Jag har faktiskt också en gång varit med i en helikopter när man bara stängde av motorn och landade med rotorbladen. Autorotation heter det, och det gör man, det tränar man på hela tiden om utifallat. Men det hoppas jag verkligen inte ska hända idag. Är det farligt att åka helikopter? Nej, jag tycker inte det. Det är statistiken talar sig tydliga språk, så det är tämligen säkert. Mm. Hur kommer det sig att du ville bli helikopterpilot? Men finns det något roligare? Om man heter Rubinstein kan man ju lira piano exempelvis. Ja, nu har han gått bort så hade det varit lämpligt att efterta, men den kunskapen besitter inte jag tyvärr. Men du, vilket otroligt ball namn att heta Rubinstein. Vilken är historien? Den är lång. Mm. Ja, okej, jag fattar piken. Ja, du, lycka till då. Tack så mycket.